Och vi ska prata om minoritetsstress. Mm. Det är ett ord, jag har hört det flyga förbi någon gång. Men sen uppmärksammades det av Hanif Alibi på X. Och det var med anledning av ett inlägg från Facebook som han hade skärmdumpat. Mm. Jag får gärna hälla upp lite kaffe till mig där också. Absolut, jag tänker att vi ska klara ämnet till. Då står det så här från en Hashi Ahmed. Hashi's Ahmed. Inte på Ahmed. Det är bra, han har lärt sig prepositionerna. Hashi Ahmed. Var det en begäran? Hashi Ahmed. Han skriver så här. Hej, hoppas admin är okej med detta inlägg. Jag arbetar på SVT Stockholm. Vi har en tanke om att göra ett nyhetsreportage om minoritetsstress. Just nu har vi en bokad intervju med en expert på ämnet som ska berätta lite mer övergripande. Men för att lyfta det hela hade vi på SVT Stockholm jättegärna velat komma i kontakt med någon i denna grupp som eventuellt har erfarenhet av detta. Mm. Minoritetsstress. En person som sätter ord på hur det till exempel är att vara på en arbetsplats där det råder en stark vithetsnorm eller där det varit väldigt homogent eller situationer där minoritetsstress varit påtaglig. Som egenskap av afrosvensk och journalist på public service är det viktigt att vi gör journalistik som speglar hur det ser ut i Sverige. Det gäller till exempel vilka ämnen vi väljer att belysa. Just därför är det extra viktigt att detta kommer på tal eftersom detta är ett viktigt ämne. Du som gärna vill dela med dig av din berättelse, tveka inte att höra av dig. Jag finns på 073-597-9761 eller på mail hashi.ahmed@svt.se. Hör gärna av dig så kan vi prata mer om detta. MVH, Hashi Ahmed, reporter på SVT Stockholm. Mm. Jag vet inte. Det är så dumt det här, Dan. Och det blir ju dummare, ska vi se. Men jag tycker faktiskt, och det är rätt intressant för att Hanif Bali av alla människor, han gör en ganska bra observation här. Ja. Han skriver så här: kom ihåg, om du går runt på stan och inte känner igen ditt land längre på grund av massivt förändrad demografi, då är du rasist. Mm. Men om du jobbar på en arbetsplats med många vita, då har du minoritetsstress. För svenskar, när de säger att mitt bostadsområde, jag har blivit minoritet, jag känner mig sådär, då är det så här, det finns inget folkutbyte, sluta vara rasist och så vidare. Mm. Men det finns då ett vedertaget begrepp inom PK-sfären och liksom inom den offentliga administrationen som vi ska se, som då är minoritetsstress. Alltså hur synd det är om de här stackars afrikanerna och araberna när de är på en arbetsplats där det är jättemånga svenskar. Hur ska de behöva tolerera svenskar i Sverige? Kan vi inte bara se till att svenskarna bara dör ut så att de slipper den här minoritetsstressen? Bra, nu knyter jag till liv igen. Jag blev så tömd på energi när du läste det där. Att jag faktiskt bara kände för att gå härifrån. Nu är jag tillbaka igen. Och vill bara tänka en annan sak som du, för att komplettera det du sa. Den här minoritetsstressen som vi upplever, den slutar ju också vid Sveriges gräns. Alternativt vid Europas gräns. Alternativt den slutar någonstans där vi aldrig blir medvetandegjorda över det faktum att sådana som ser ut som oss, det vill säga vita människor, lite sisådär vita människor, utgör färre än 10% av jordens befolkning. Ganska långt mycket färre vid det här läget. Alltså vi, det vill säga vita europeiska ättade människor, utgör färre än 10% av jordens befolkning. Om vi tittar på andelen av oss som är kvinnor i den ålder att de är fertila eller yngre, så är det inte ens 2%, kanske 1%, kanske 0,5%. Och vi har inga hemländer. Vi har inga platser överhuvudtaget på jorden som är våra. Det finns inga exklusiva nationer som är för oss. Det finns det för alla andra. Kineserna har sin. I Afrika finns det åtskilliga. I andra delar av världen så är det på det sättet. Vi har inga. Vi har väl försök till det i Ungern och liknande som är väldigt homogena. Så ser det ut. Men någon minoritetsstress kan ju då icke tillräknas oss vita. Det finns bara ett enda folk på den här planeten som ligger riktigt jävla risigt till. Och det är vi. Inte de svarta. Inte araberna. Inte kineserna. Inte de andra raserna. Eller vad du nu vill kalla dem för att du ska må bra. Jag säger gärna raser. Det finns bara en ras, människoras, som borde vara rödlistad. Och det är våran. Ska vi känna någon stress så är det. Men
minoritetsrätten slutar ju utanför den nationen eller vart de nu drar gränsen. Mm. Minoritetsstress är alltså ett begrepp som myntades på 80-talet utav en judisk homosexuell socialpsykolog. Nej. Nej, det kan du inte mena, Dan Eriksson. Ilan Meyer. Nej. Varje jävla gång. Jag lägger ingen värdering i detta. Jag bara konstaterar fakta. Låt mig. Det här är fritt tillgängligt för alla. Det här är ingen. Men det är som en jävla kunde parodi. Lika gärna varit en heterosexuell norsk gutt. Det hade kunnat vara det. Det är ju en parodi på sig själv, den här tidslinjen vi lever i. Alltså det, jag vet inte, jag skulle inte ens kunna hitta på det här. Och vi ska nu läsa från Myndigheten för levande historia. Känner du igen dem? Jag känner igen dem. De har ett helt segment för lärare. Och då ska de få lära sig om minoritetsstress. Och det är jag kommer inte läsa hela. Men de skriver bland annat då, minoritetsstress finns bland oss hela tiden. I samhället, i hemmen, i skolan och på nätet. Och sen så står det också lite längre ner. Ska jag säga. Minoritetsstress är en särskild typ av stress som kan uppstå hos personer som tillhör minoritetsgrupper på grund av strukturella ojämlikheter, stereotypa uppfattningar och medvetna eller omedvetna kränkningar som minoriteter möter i samhället dagligdags. Och man skriver också så här. För att förklara då det här med strukturer och normer och sånt skriver man. En stark norm i Sverige, det är att vi äter lunch klockan 12. Om en person avviker från den normen får det vanligtvis inte några större negativa konsekvenser. Lunchtiden är ett val. En annan norm som är stark, inte bara i Sverige utan över hela världen, är vithetsnormen. Alltså att den vita hudfärgen anses vara det normala och den hudfärg som direkt eller indirekt får flest fördelar i samhället på olika plan, alltså strukturellt. Att avvika från vithetsnormen är naturligtvis inte negativt, men på grund av historiska, snedvridna strukturer, maktobalans, kolonisering och rasism har normavvikande hudfärg kopplats till negativa effekter såsom sämre tillgång till resurser och fördelar i samhället. Detta leder till utanförskap, diskriminering och våld för den som avviker. På grund av våra olika normpositioner som vi själva inte valt får vi i samhället olika förutsättningar för att få leva ett liv med likvärdiga rättigheter, möjligheter och skyldigheter på livets alla områden. Detta gäller naturligtvis även i skolan. Så är det så konstigt att de blir stressade då, Magnus? Det är våld och kolonisering och rasism och ja... Mm. Inget av det där hade ju någon av dem vetat om det inte var så att den vita liberala CP:n hade hållit på och tjatat om det i åtskilliga årtionden. Och då menar vi inte riktiga CP:n, för de gillar vi. Ja, ja, absolut. Riktiga CP:n har vi inga problem med. Det är bara de här CP:erna. Men saken är ju den återigen, de ljuger ju. Det är ju uppenbara lögner. I Kina, Mongoliet, i Afrika, landet hela Afrika, jag vet inte, Grönland, alltså fanns Sameland, alltså det finns så många platser där vitheten är så jävla underlig. Och de man har pratat med, alltså åk till Indien, antingen blir du våldtagen eller så kommer de bara springa efter dig och röra dig. Ja, men då skulle de säga så här, ja men det är också i Indien så försöker de bleka sin hud. Det är väl det. Jaha. Det är vithetsnormen. Jo. Och då känner de en minoritetsstress. Jo, men, och det finns en sanning i det här. Om vi tar det utifrån ett könsperspektiv. Det finns ingenting vackrare på den här planeten. Och det är vi alla överens om. Svarta, vita, gula, röda. Alla överens om att den vita kvinnan är den vackraste varelse. Den mest änglalika, eteriska varelse som någonsin har vandrat på den här jorden. Ja, det är varje mans dröm. Svart, vit, gul, röd. Den vita kvinnan. Och det har alltid varit så. Det har inte med någon vithetsnorm att göra. Det har att göra med det gyllene snittet. Det har att göra med estetik. Det har att göra med vad som är vackert. En solnedgång är vacker och det kan vi uppskatta. Det finns solnedgångsnormen, Magnus. Ja, men precis. Jag ska ta det lite lugnt med den. Ja, men så är det. Och det har inte med någon kolonialism att göra. Det har att göra med att vart en vit kvinna sätter ner foten så är det män som bara... Men nu så har du varit inne på så här, men vita är ju minoritet och vadå, vi skulle väl kunna känna minoritetsstress då om man liksom går ut utanför dörren i Rinkeby och känner att jag är den enda vita här och så.
Därför vänder jag mig nu till det 58 sidor långa dokumentet och rapporten som Länsstyrelsen Stockholm tog fram för 3 år sedan. Tack för det, tack för väl investerade skattepengar, som heter Minoritetsstress. Nej, men för att jag ville bara säga att jag kan väl också känna minoritetsstress, tänker jag då. Om jag bor i Rinkeby, det är klart man kliver ut och mår dåligt, det kan du inte. Som vit man då, eller kvinna, att det här är ju inte kul. Har du inte läst vad Länsstyrelsen har sagt? Nej, jag har inte gjort. Jag tänker att jag... Då är det dags att jag gör det för dig. Ja, det tror jag. För de har nämligen något som ett segment som heter omvänd rasism, frågetecken. Ja, just det. Ja, och omvänd är vad det brukar kalla då, att vita blir utsatta för rasism. Det är omvänd rasism. Just det, för att någonstans är noll, alltså ground base zero är att vita är rasister, och att omvänd rasism, det är om just någon annan gör. Och då ska jag läsa här. Det är från Länsstyrelsen Stockholm, ja, med dina skattepengar, ja, i arbete. Nu lär vi oss allihopa. Lyssna nu på Dan. Ibland uppstår frågor om så kallat omvänd rasism. I allmänhet menas då upplevelser av att bli sämre behandlad och nedvärderad till följd av vit hudfärg och eller svensk etnicitet. Jag känner folk som har blivit utsatt för det här. Inte sällan rör det sig om vita svenskar som befunnit sig i sammanhang där icke-vita personer utgjort en majoritet och där deras vita svenskhet förlöjligats, kränkts, förminskats eller till och med varit grund för hot och våld. Det är alltid förkastligt att på olika sätt nedvärdera, kränka eller skada en människa. Just det. Sådana beteenden och uttryck strider mot principen om alla människors lika värde oavsett vem man riktar elakheterna mot. Ja, man ska vara snäll. Elakheter som enbart förekommer tillfälligt i ett specifikt sammanhang kan vara fruktansvärda och förödande. Mm. Men faller inte in i samma typ av större historiskt, politiskt och ekonomiskt sammanhang. Rasism som teori och praktik bygger på en sådan lång historia av globalt förtryck och ojämlika maktförhållanden, varför kränkningar av vita människor, även om det kan ske genom allt från hot och våld till särskiljande och mikroaggressioner, inte ska förväxlas med rasism. De här människorna som skriver sånt här, som är med att sprida det här, det vill säga regering, riksdag, politiska partier, prostyckare, allihopa, bör vid något framtida tillfälle spärras in och ställas inför rätta. För det här de gör är att säga till min son, som inte har gjort någonting mot någon, att hans eventuella framtida offer, roll, om han blir utsatt för någonting, inte är lika mycket värt eller inte spelar lika stor roll som om någon annan skulle råka ut för det. Om en vit kvinna våldtas av en hord främlingar i Stockholm eller i Marseille eller vad det än kan vara, så är inte det lika allvarligt. Utan det är lite mindre allvarligt än om någonting skulle drabba en svart man eller kvinna. Det är vad man säger, att vi är lite sämre. Våra upplevelser är inte lika mycket värda. Och det är helt okej att de tycker det. Det är helt okej att främlingarna tycker det. Jag säger att det är helt okej att våra politiker tycker det om de vill det. Men då är det också helt okej för oss som inser hur sinnessjukt ondskefullt det här är. Att med alla tillbuds stående medel försvara varandra, våra familjer och oss själva. Och rensa bort den här typen av avskum från maktens positioner, från redaktionerna, från myndigheterna, från alla platser där de här huserar, och gör våra barn till offer. Det finns ingen annan lösning på detta. De måste bort, och de måste straffas för det de har gjort. Mm. Nej, men, det är viktigt att förstå. Det här är då ett projekt som heter Vidga normen, det sista jag läste ifrån. Forum för levande historia är en myndighet. Och det här är då projektet Vidga normen från Länsstyrelsen Stockholm, betalt av EU, från Europeiska socialfonden. Det här är liksom på många sätt i den djupa staten och hur man arbetar. Det här ligger sen som grund för utbildning av lärare. Vi tog till exempel det här levande historia. Det ligger till grund för styrning av bolag, för HR-avdelningar och så vidare. Utbildningar för HR-chefer, alltså de som sen kanske ska då... Personalchef heter det förut. Jag måste sluta säga HR bara för att det heter så nu. Personalchefer. Och de får då utbildningar i det här. Det här är liksom grunden sen. Och det här sprider sig som en riktigt jobbig cancerböld över hela samhällskroppen. Mm. Det är liksom inte bara några överbetalda, meningslösa akademiker som sitter och skriver ihop en rapport. Utan det används sen också. Och så blir det här
liksom standard i samhället. Och vi ser ju det i skolan redan idag när man tittar på samhällslektionerna. Jag såg min son går i fjärde klass, hans samhällsläxa. Och då var det liksom, det stod hen i texten lite överallt. Det var liksom, man kanske blir kär i vem man vill. Det finns pojkar och flickor och så finns det de som inte är pojkar och flickor. Man får känna sig som man vill och så vidare. Allt det här kommer ju från, det börjar som de här tokiga akademiska rapporterna. Det är så det börjar. Ofta i Berkeley. Liksom, det börjar ofta visst, i USA. Och sen så importeras det 10 år senare till Sverige. Man skriver själv i början av den här rapporten från Länsstyrelsen att det var, man tog initiativ till det här efter Black Lives Matter-rörelsen. Så att, och sen så tar det här och så kommer det en generation som växer upp med att det här är en del av utbildningen till socionom. Det är utbildningen till statsvetare, utbildningen till lärare. Och sen får de människorna maktpositioner i samhället. Och sen så implementeras det här på bred front. Och sen plötsligt har du liksom en arabisk snövit utan dvärgar. Det är ju därför som jag återigen då vill slå ett slag för segregera, mina vänner. Segregera. För att man kan tro hur mycket man vill att man kan rida ut stormen eller man kan hålla emot eller man kan få sina barn att inte påverkas så mycket av detta. Men jag vill att ni ska veta att ni blir som ni umgås. Och det är på gott och ont. Det vill säga att om du ser till att ha en stark nationell liksom konservativ eller för den delen en stark liksom grupp av människor där man har en gemensam tro och tradition och uppfattning om de här sakerna. Där man umgås med varandra. Där man är överens om att familj, folk, nation och tradition är de grundläggande premisserna för umgänget. Så absolut så kommer du långt. Men att tro att du kan liksom husera vart som helst och skyddra från det här. Alltså dina barn och du själv marineras i detta hela tiden. Och du kan tänka att nej, men jag klarar av det, jag kan stå emot det här. Det kan du inte. Det kan du inte. Om du ägnar din tid åt att titta på sjuka, perversa program, läsa sådana typer av böcker, och titta på sådana dokumentärer, lyssna på sådana poddar, läsa dagstidningar, sitta på jobbet och lyssna på den här skiten och sen så komma hem och tro att du på något sätt kan skydda dig. Du blir vad du äter, du blir vad du umgås, du blir vad du lyssnar på. Det är därför man i alla tider säger att vi måste skilja oss från den här världen. Vi måste leva i den, vi måste kunna hantera de här sakerna. Jag är inte för att vi ska dra oss undan och gömma oss, absolut inte. Men vi kanske ska skydda våra barn och skydda våra hjärnor från den här galenskapen. För att det här är ingenting som du kan gömma dig för. Allting som du säger, allting bygger på det här. AI och de här chat, GTP och allt vad det heter. De är ju hårdkodade med att ha det här i grunden. Det är därför när du skriver en fråga så får du svar som baseras på sånt här. Du får inte ett svar som baseras på den samlade vetenskapen för mänskligheten. Jag tror inte de har en enda bok från efter 45 som de hänvisar till någonsin. Utan det är det här. Och då tar alla det för sanning. För att alla använder de här verktygen. Som när Googles AI bara gjorde att det var feta, svarta, lesbiska kvinnor som slogs i andra världskriget. Fullständigt absurt! Men det är ju det här som blir våra barns framtidssyn och de kommer tro att det här är sant. Wakanda, nu har du ju jättestor... Alltså, de här jävla idioterna på nätet. Är det inte liksom vita konspirationsnötter som tror på allt möjligt? Så har du ju en hel generation svarta som är övertygade om att Wakanda är på riktigt. De är övertygade om det, för att det står ju på Twitter. Det finns ju memer om det. Och memer, det är ju sanningen, eller hur? Men här har du ju... Och vi döpte hela det här avsnittet, heter... vårt folk attackeras från skolmatsalen till Hollywood. Ja. För allt det här hänger ihop. Allt det vi har pratat om idag hänger ihop. Och det måste man förstå. Alltså det, och i grunden så är vi som är vuxna, till och med kanske lite övervuxna, vi det är möjligt att vi kan se igenom det. Även om jag menar, som du, att matas man av negativa intryck och så vidare så kommer det påverka en undermedvetet över tid. Så man bör ändå försöka hålla sitt sinne så rent som möjligt genom att ta del av positiva, uppbyggliga, konstruktiva saker. Mm. Vackra saker och så vidare. Men våra barn, de har inte det själsliga immunförsvar som en del av oss har byggt upp. Och därför så är de, och det är därför man riktar in sig mot dem också. Det är därför man vill kontrollera skolan, därför man vill ha skolplikt till exempel. För att de här barnen ska marineras in i att tro på minoritetsstress
och att svensk husmanskost är rasistiskt och att alverna var svarta asiater i Sagan om ringen. Så att allt det här hänger ihop och det är viktigt att förstå. Och ännu viktigare att förstå är ju behovet av att vi svenskar som vill ha en svensk framtid lägger liksom hela vårt fokus på att vara med och skapa och bygga den. Mm. Antingen genom att engagera sig och lägga all sin kraft så, eller genom att finansiera, lägga allt sitt överskott i projekt som bygger för en svensk framtid. För det är det enda sättet vi kommer kunna ta oss framåt. Och du kan gå in på detfriasverige.se, du kan lösa medlemskap, du kan gå in på friasvenska.se och bli digital medlem och ta del av den digitala gemenskapen om du inte vill komma och träffa så här i början. Men sen behöver du också se till att sprida budskapet, sprida det här programmet, sprida våra artiklar och så vidare till alla du känner. Se till att alla som kan är med och hjälper till finansiellt så att vi kan växa, så att vi kan nå fler, så att vi kan utvecklas. Och den här saken kan vi bara göra tillsammans med dig. Du kan börja med något så enkelt som på det här filmklippet, om du tittar på det i filmversionen, trycka tumme upp, dela, prenumerera på kanalen. Mm. Det är ett första steg. Imorgon går du in och löser medlemskap gratis på friasvenskar.se. Hänger med i den digitala gemenskapen några veckor och känner att nu är jag redo att ta ett steg till. Du blir betalande medlem, får tillgång till allting. Kanske till och med dyker upp på till förfädernas minne här i slutet av oktober. Och du känner att du blir liksom en del av den här gemenskapen. Mm. Och plötsligt är du med och är konstruktiv och bygger. Du sitter inte bara på nätet och gnäller. Du sitter inte bara och knyter näven i fickan. Du behöver inte bli någon offentlig företrädare. Du behöver inte bli politiker. Inget utav det. Men du behöver vara en del av en gemenskap och se till att göra vad du kan för att den svenska gemenskapen växer. Så att så många barn som möjligt får en möjlighet att växa upp i en svensk gemenskap. Och det här kräver att vi tar vårt eget ansvar, engagerar oss och blir en del av det fria Sverige. Lackmustestet, mina vänner, är väldigt enkelt att alltid bära med sig. Om du ska göra någonting, om du ska titta på någonting, om du ska investera i någonting, om du ska ägna din fritid åt någonting, ställ dig då alltid den här frågan. Och det kan jag säga, när jag och Dan arbetar med det fria Sverige, när vi arrangerar evenemang, när vi investerar i någonting, när vi trycker någonting, så har vi följande fyra saker som vi frågar oss. Och det är det här vi ska göra nu. Är det bra för familjen? Är det bra för nationen? Är det bra för folket? Är det bra för traditionen? Det vill säga att om det här leder till någonting som är bra för familj, ja, men då är det bra att göra folk, nation och tradition. Om det är dåligt, om någonting av det vi tänker är dåligt för någon av de här fyra aspekterna, då gör man det inte. Så i ditt liv, väldigt enkelt, familj, folk, nation, tradition. Om det inte är bra för det, om det inte leder till det, om det inte är uppbyggligt till detta, gör det inte. Säg nej. Betydligt enklare än man kanske tror från början. Vi får tacka för att du har tittat på det här avsnittet. Vi sänder live varje tisdag klockan 13 och sen kommer det en podcast även på fredagar. Och här kommer vi tillbaka lite till det. Tycker du att dagens Svegot är viktigt? Om vi ska kunna fortsätta göra det här, då behöver vi ha stödprenumeranter som ser till att det blir möjligt. Och är du stödprenumerant, då får du den här podden också varje fredag som är ungefär en och en halv timme utav ganska djupgående samtal. Mm. Inte så mycket nyheter, utan vi pratar om större ämnen, viktiga ämnen. Och egentligen, oavsett om du vill höra podden eller inte, ja, vill du att dagens Svegot ska fortsätta leverera och till och med kunna utvecklas. Ni kanske har sett att liksom produktionskvaliteten går uppåt för varje avsnitt. Mm. Jag tror ni kommer märka ännu mer nästa vecka. Vill ni att vi ska kunna göra det? Ja, då behöver du vara stödprenumerant. För det är så det här finansieras. Vi har inga reklam, vi har inga externa finansiärer, vi har inga offentliga bidrag. Allting görs med hjälp av stödprenumeranter och människor som donerar. Så in på svegot.se/support, teckna en stödprenumeration och bli en del av den här rörelsen för ett svenskt Sverige. Så tacka för oss där då. Vi tackar för oss och går vidare i livet. Önskar en fortsatt trevlig vecka, så hörs vi på fredag igen.